tänkte jag skulle visa. Jag har fått en del förfrågningar kring hur jag jobbar med hur jag skriver ut mina foton. Och jag gör det på två olika sätt. Antingen så använder jag min Sprocket som finns här. Det är en från HP. Och den består av att man stoppar in fotopapper som innehåller färg. Och sen dras den igenom och så får man ut liksom ett färdigt fotografi här. Den är schysst på det sättet att du får liksom glansigt foto. Exempelvis. Snart ska vi se. Exempelvis här. Vad som är nackdelen med den är att det snabbt blir att batteriet, den behöver ladda. Så man kanske drar ut två åt gången, sen behöver man ladda den. För annars så tappar den liksom färgen och så blir det lite blått sken på dem. Samtidigt så använder jag som sagt den då. Eller så använder jag ett vanligt bildhanteringsprogram. Eller PowerPoint eller Publisher eller vad jag använder. Och så skriver jag ut det på våran laserskrivare. Och då har jag nu just idag dragit ut de bilder jag ska ha på veckans uppslag. Jag visade ett tidigare inlägg om hur jag då planerar med hur jag tänker när jag sätter ut mina foton. Så det kan du se i ett annat tidigare film. Nå. Jag är lite så här, jag har fått lite ny utrustning. Jag står på ett nytt ställe och filmar och jag har fått en massa lampor som lyser här. Så att med förhoppningen om att det kommer se liksom bra ut här. Så vi får se, jag är lite nyfiken men jag får hålla mig. För iPaden sitter högt upp, jag kan inte titta hur resultatet ser ut. Nåväl. Jag har dragit ut dem här och då har jag tänkt att jag ska sätta den där. Idag har jag målat. Här är ett foto från i onsdags. Det här var tisdag morgon. Och det här var i fredags. När jag tänker kring fotografier så tänker jag antingen att man kan sätta dem snett på sniskan. Lite så här. Någonting sånt. Eller så kan man verkligen se till att de är inom rutan så att det blir väldigt rak effekt. Eller så kan man tänka att man sätter över fotot lite grann på nästa sida. Och det är vad jag har tänkt att göra här faktiskt. Min idé är att jag kommer använda mig av den här höstlöven kombinerat då med den här fina soluppgången som vi hade i veckan här tidigare. Och att jag då sätter någonting sånt här för plats för att skriva kanske någonting på vertikalen där. Och den här så sätter jag så här. Och den här kommer jag nog dra ner för att jag har ett klistermärke som jag klippte av. Det satte jag först här men det blev inte rakt och snyggt. Så då gjorde jag så att jag skar ut och satte den här istället. Så här la jag mig liksom utanför och då tänker jag att då skulle den här kunna göra det där. Och sen på den här sidan så var det faktiskt så att igår så på jobbet var det en av mina arbetskamrater och kollegor som hade med sig massa fotografier som hon ställde ut i våran reception. Och ja, jag föll som en fura och har faktiskt köpt några stycken av de här tavlorna. Den där och den där. Det kan jag fota så jag ska ta hem dem på tisdag. Den här är lite grann, den stör mig lite för den har lite blått i sig. Men å andra sidan har den där lite blått i sig också. Så att jag tror att det får funka. Kan beskära den så att den verkligen går in i den här rutan. Det är möjligt att jag kommer göra det. Alternativet är att jag kan sätta den på torsdagen. Det spelar inte så stor roll vilken dag jag hade. Liksom, om det var i fredags eller torsdags. Men då får den inte riktigt plats. Så jag tror ändå, eller så kanske jag kan göra det. Så skär jag till den lite. Då skulle den kunna se ut liksom lite så.
och då får jag bort det blå ifrån de andra färgerna. Men det kanske är så jag ska göra. Och så kan jag skriva om fredagen här. Ja du, det kan nog bli en, någonting sånt. Ja men du, det jag tror nog att jag ska göra det. Ja, så som jag har använt foton tidigare. Ska se. Här blev det inga fotografier. Här satte jag foton i den här och skrev ut dem med en liten ram runt. Som jag tyckte blev jättefint och jag tycker att den faller, blir väldigt bra här till det här uppslaget. Här har jag kombinerat det med lite presenter som jag fick när jag fyllde år, för jag fyllde år just på den här dagen. Och då har jag gjort likadant här, att när jag har skrivit ut så har jag skurit till det så att det blir en ram runt. Här har jag en sprocket och så har jag satt det lite på sniskan, för det tyckte jag harmonierade med att jag satte de här boxarna på sniskan. Och här har jag blandat, satt lite grann över kanterna, eller precis rakt ut. Och här är väldigt på sniskan och lite grann där också. Ja. Nej, men det är kul. Det är roligt med fotografier. De kan ju ibland berätta väldigt mycket som liksom saker utan att man behöver skriva ner dem. Så, nej, men du, det här blir jättebra. Jag kommer sätta dem ungefär som jag sa. Och sen så ska jag börja skriva, jag sätta in mina texter. Och så visar jag den här imorgon. Okej, ha det så bra. Hej då!